Här skördas torven genom att man harvar av översta skiktet på mossen. Vildsvin, fåglar och annat vilt har kunnat lämna sin spillning här. Torven får ligga och torka fritt. Med en sugvagn dammsugs sedan ytan och torven samlas i stora högar. Risken för kontaminering är stor under hela processen. När man skördar blocktorv, då kastar man alltid det översta lagret. Här skrapar man alltså av det översta, det som annars går till harvtorv, och så kastar man det. Och även på nästa trappsteg så kastar man det översta lagret. Här ser vi igen. Kastas bort. Och nu är det dags att ta upp det första torvblocket. Och det är ju därför det kallas för blocktorv. Eftersom det tas upp i hela block. Ingenting är sönderrivet eller dammigt. De här torvblocken kommer alltså från mossen och det kan vara 2000, 4000, 6000 år gammalt som det har legat. Torv är ju som de flesta vet antiseptisk och desinfekterande. Så den har många skyddande goda egenskaper. Torvblocken staplas sedan på pallar för att de ska torka. Ett arbete som oftast görs för hand. Torvblocken täcks sedan med pressändningar. Nu är det solen och vinden som får göra jobbet att torka blocken. Den här produktionen är RHP-certifierad för odling. Torven kontrolleras regelbundet för att vara giftfri och fri från ogräs. Torven ligger skyddat under plasten och under vintern så fryses den naturligt. På vårkanten är det dags att plocka in torven. Torven körs nu till fabriken där den ska siktas. Här lagras den i stora hallar under tak. Så vilken torv väljer du? Här får den danska uppfödaren Duveholms grisar dagens dos av Ratex blocktorv och det gillar de skarpt.